Ja, står jag med Thomas Öberg som har cash med rast till start i Rommes E3-kval på tisdag. Hon har börjat säsongen lovande. Ja, hon har varit väldigt fin de sista tre starterna och nej, det är en häst för framtiden tror jag. Sist var hon riktigt bra, så riktigt fin ut och avgjorde lätt. Ja, hon gick i dödens och vann med kraftig kvar så att det var klart bra. Vad har du fått för spår på tisdag? Hon har fått spår 8 då, så det är ju lite tufft ju. Samtidigt då så tyckte jag inte att hon var i det allra värsta försöket. Så att det ska bli jättespännande och tampas med de bästa. Vad tror du om resa och dylikt? Ja, hon reser ju, de resor hon har gjort är ju inte längre till Göteborg än så länge. Men vi kommer resa tidigt på tisdag morgon och sen kommer hon få övernatta till onsdag. Och jag tror att det ska fungera bra. Vad tror du om chanserna i loppet på tisdag? Ja, som hon har varit på slutet så är det klart jag måste vara optimist. Då säger vi lycka till. Tack så mycket.